Min frågeställning är väl egentligen att man tittar på, genom att titta på en konstnär, kan jag använda deras uttryck att skapa min design, eller kan jag överföra det i min design? Så att jag har tre konstnärer då, så, som jag har valt ut, och så ska jag göra tre olika stolar utifrån vad jag ser genom deras konstverk. Så att jag har haft lite olika konstverk från de olika konstnärerna för att försöka förmedla både vad jag, det blir mestadels vad jag läser ut av deras konst. Det är ju liksom ingen annan som kan komma och säga att ja, men det där ser jag inte. För det blir ju verkligen min tolkning av det. Så att jag har Matisse Munk och en kvinna som heter Käthe Kollwitz. Hon är lite okändare för de flesta. Men så har jag liksom, ja, jag vet inte, nästan 3-4 veckor studerat och liksom lyssnat på personligheterna och vad folk har berättat och hur de har levt. För att de är ganska, de har levt ungefär under samma årtal. Och de har haft ungefär samma bakgrund, och de har väl, ja, några har jag haft lite större framgång, för att Käthe Kollwitz tyvärr är väl den som är minst känd, om man säger så. Så att, så att det har varit intressant. Samtidigt så liksom tittar jag på henne, så tänkte jag så här, oj vad det här kommer att bli svårt liksom att hitta någonting. Så då gav jag henne så mycket tid, så till slut så var det Matisse som jag trodde var, skulle vara den enkla, som var den svåraste. Så den har jag hållit på och letat, ja, ända fram till nu nästan, innan jag har hittat någonting som känns som att det här kan bli någonting. Så. För min del så är väl det mesta alltid när jag gör någonting är väl att jag fastnar på någonting. Att jag liksom inte vidareutvecklare. Jag hittar någonting och sen så blir det liksom raka spåret. Och det tänkte jag verkligen inte fastna i den här gången. Så att jag gjorde skisser och sen så liksom lät jag dem sjunka in lite grann. Och sen så tänkte jag vidare och sen så liksom plocka upp dem och packa ner dem och tog upp dem igen och sådär. För att inte bara få en idé och sen bara gå rakt på den. Man har ju fått en otrolig grund att stå på för det här yrket, alltså designer, och hur man gör för att komma vidare om man skulle fastna, vilket man gör ofta. Och väldigt ofta så tänker man ju, ja, men om man tittar på Pinterest eller något sånt, så allting är ju redan gjort. Det är ju faktiskt helt otroligt om man tittar på utbudet som finns. Och sen så gäller det ju då att försöka vända det då, att man kanske kan gå bortanför det då. Och vissa dagar är det ju mer okej och vissa dagar är det svårare. Det är väl det som är det jobbiga med att vara kreativ. Gillar de designen, gillar de lite så här att man får stå där och svettas och våndas över hur det ska mottas liksom. Så att det är en evig kamp.